Det känns ännu mer fantastiskt än sist vi pratades vid. Nämen, otroligt att vi fick både kritikerpriset och publikpriset, tycker jag visar på att vi har gjort en film för både kritiker och människor. Och det var lite det vi hoppades göra, så att jag är så jävla nöjd. Ja, ganska mycket film. Men inte så mycket som jag hade hoppats. Jag har hängt mycket. Sett min egen film 6 gånger, tror jag. Ärligt talat så det är grymt att få 1 miljon. Men om man får liksom ett kvitto på att publiken gillar vår film och massa utländska kritiker som inte förstår alla nyanser i filmen också tyckte att det var en jättebra film, så då är jag jävligt nöjd faktiskt.